Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Hej, vi är där för utfall på Göteborgsvägen 2 i Uddevalla. Vad är det för akutfall? Trollhättan menar jag, Trollhättan. Göteborgsvägen 2 i Trollhättan. Man blöder kraftigt. Göteborgsvägen 2 Cesar i Trollhättan? I Trollhättan, ja. Okej, vart blöder han? Vad är det som har hänt? Jag vet inte. Ja, men du behöver berätta det för mig. Men det är Göteborgsvägen 2C i Trollhättan. Han dör ju snart, för fan. Han dör för fan, så det blöder mycket. Ja. Är det inte han som pratar? Nej, det är jag som pratar åt honom. Och okay, han blöder mycket. Är han vaken och talbar? Nej. Får ni någon kontakt med honom? Nej. Okej, jag vill att du gnuggar. Det är akut, det är viktigt. Ni måste skynda er för fan. Okej, men jag vill att du gnuggar mitt på bröstkorgen med knogarna. Så reagerar han då? Jag trycker på knogarna i bröstkorgen. Gnugga hårt med dina knogar mitt på bröstkorgen. Upp han och ner. Inte, det beror överallt. Vad är det som har hänt? Jag vet inte vad som har hänt. Vi måste påbörja hjärt- och lungräddning då. Ja, men nej, ni måste komma hit nu. Fast jag behöver veta, vad är det som har hänt? Varför jag vet inte överallt? Vad som har hänt. Kan du ge telefonen till han den andra som är där? Ja. Ge telefonen till han andra som är där då. Men bror som fan. Ja, men det är jag och en annan person. Men han kan vaknar du ge mig till inte den andra? Personen. Han vaknar ju för fan inte bara ute vad jag förstår. Okej, men vad är det som har hänt? Jag vet inte, jag hittar honom inte. Andas han normalt? Nej. Vad är det som har hänt med honom? Vart blöder han jag ifrån? Jag vet inte vad som har hänt med han. Får du någon kontakt med honom? Vi hittar honom. Det är fan inte bra, vi hittar honom ute. Vi hittar honom ute. Känner du prata med han som bor här? Ja, tjenare. Får du någon jag hittade Magnus och han var helt blodig. Okay, så jag Magnus med han. Det är stora jävla pölar. Så han stryker med när som helst om inte ni kommer hit. Jag behöver veta. Kan du gnugga mitt på bröstkorgen med dina knogar? Jag behöver veta om han är kontaktbar. Skicka en jävla ambulans! Men han är ute vaken. Han ligger helt blodig. Ja, men andas i min lägenhet. Vart blöder han ifrån? Vad fan tror du? Han blöder. Jag vet inte fan. Men han får absolut inga svar. Ja, det är tjockt. Men lägg det som hjärta bra. Okej. Ja. Okej. Och ni, vet du hur gammal Magnus är? Ja, Magnus är 55 år. Okej. Och du heter? Jag heter Dejan. Dejan? Jag hittar han på utanför. Och just nu har du släpat in honom hem på Göteborgsvägen. Just nu? Fan, ni får komma hit för helvete. Det är ju döende här alltså. Ja, det är larmat hjälp. Men vi behöver veta lite mer innan du bara... Kom hit nu! Kan han hålla tyst där i bakgrunden? Det hjälper inte att skrika. Vi behöver veta vart blöder han ifrån. Han blöder över hela kroppen. Han ligger på jorden. Han ligger i mitt jord. Vad fan, helt blodig alltså. Så du hittade honom ute och drog in honom? Vi hittade han ute. Vad är det du ska säga då? Kom hit bara blöder! Ja. Då får vi sluta skrika för det. Ja. Okej. Och just nu är ni hemma hos dig. Jag är hemma hos mig. Okej. Ja. Jag andas, Magnus. Magnus ligger på golvet. Jag förstår att han ligger på golvet. Andas han? Magnus. Magnus. Varar han? Magnus, hur är det, Magnus? Magnus. Magnus. Kan hur är det, Magnus? Reagerar han överhuvudtaget?
Han är helt blodig. Han är helt blodig. Alltså, jag vet inte sant. Men jag fattar att han blöder. Jag vet inte om han lever överhuvudtaget. Nej, ser bara men kan smågar. Du försöka Magnus. Få kontakt med honom? Kan du gnugga mitt bröstkorg? De får påbörja hjärt- och lungräddning i så fall. Magnus. Jag har redan försökt flera gånger. Kan vi jag vill att du påbörjar hjärt- och lungräddning. Magnus. Ja, han är du. Ja, han du måste du. Påbörja hjärt- och lungräddning. Jag säger, han är du. Magnus. Det är han. Lever du, Magnus? Lever du, Magnus? Ja, oh, fy fan. Vem är det som svarar där? Nu kommer han fortare än kurva. Ja, men hjälp på väg. Vi måste påbörja hjärt- och lungräddning. Kan du lyssna någon gång? Du var och lyssna. Ja, hjälp är på väg. Vi måste påbörja hjärt- och lungräddning. Nej, nej, hjälp oss. Du har kräfte på det. Okej, bara du. Nej, vad händer? Vem är Vem är jag? Vad hände? Kan vi påbörja hjärt- och lungräddning? Vem är det? Det är han. Ja, så det är Magnus. Vad är det nu? Vem är det som kommer in nu? Det är brorsan. Okej, kan vi påbörja hjärt- och lungräddning? Vad lägger det? Vad är det som har hänt? Är han död nu, Magnus? Eller? Magnus? Är det igen? Ja, det är det han. Okej. Vi måste påbörja hjärt- och lungräddning nu. Ja. Hur ska jag... Ja, ligger han på rygg? Han är stendö nu. Han är stendö. Han är stendö. Han är stendö hemma hos mig. Nej, verkligen inte. Han är stendö. Kan du lägga honom på rygg och ner på knä bredvid? Han är stendö hemma hos mig. För helvete. Vilken våning är ni på? Första våningen. Han är stendö. Är det bottenvåningen? Ja, verkligen. Han är stendö. Är det någon portkod där för att komma in? Nej, nu andas han. Nu andas han fan. Magnus. Det är inte på honom. Är han vaken nu? Magnus. Ja, Magnus. Det här är inte bra. Får ni någon kontakt med honom? Ja, jag fick ju kontakt med honom nu. Magnus. Hur är det vad säger Magnus? Det är inte bra. Svarar han? Ja. Magnus. Dian. Ja. Svarar han, tittar han upp på dig? Vad sa du? Tittar han upp på dig när du ropar hans namn? Ja, jag ropar hans namn. Magnus. Tittar han upp då? Ja, titta upp. Nu får du komma fortare än kör. Ja, han är helt blodig hemma hos mig. Vart blöder han ifrån? Överallt. Men har han blivit... kan du fråga honom om han tittar upp nu? Svarar han överhuvudtaget? Hjälp är snart framme. Nej, hjälp är framme då. Hjälpen är snart framme. Får du kontakt med Magnus nu? Ja, jag ska fråga. Magnus. Hur är det med Magnus? Svarar han dig igen? Magnus, hör du vad du säger? Magnus. Han hör du vad du säger. Tittar han upp på dig? Ja, han tittar. Magnus. Magnus. Jajamän. Svarar Magnus. Han? Det ja, kan du sätta Magnus. På högtalaren. Ja, men det är det. Magnus. Andas han normalt, Dian? Magnus. Är det helt hopplöst? Nej, jag är färdig. Ja, han är helt färdig. Men tittar han upp på dig, Dian? Ja, du får komma hit nu. Han dör, Anna. Det är personalen som bor här på boendet som pratar med dig. Personal som är på boendet? Ja, och ni måste komma hit nu omedelbart. Den här personen blöder kraftigt. Vart blöder han ifrån? Han blöder från halsen. Ja.
Kan ni hålla tryck där mot blandningen? Nej, det går inte. Vad fan ska vi göra det med? Ja, du får komma. Ja. Du får komma. En av er kan gå ut och möta upp räddningstjänsten. Ja, men ni måste komma nu. Han blir inte från magen och halsen. Från magen och halsen? Ja, nu är det ambulansen. Jag är utomför. Ja, här, nu. Där inne. Vem har kommit in nu? Ja, jag hör er. Vem har kommit in nu? Jag bor i den här. Men ni måste komma nu, förstår du? Ja, men du hör att hjälp är på väg. Det kommer även... Har någon gått ut för att möta upp räddningstjänsten? Nej, inte han utanför. Är det någon som har kommit in? Ja, det är räddningspersonal här. Där kommer du prata med honom. Hej, sms-livrade. Hej, kan ni påbörja hjärt- och lungräddning där? Han andas. Okej, okay. Han andas normalt. Han lödde ganska mycket. Jag hittar inte. Kan ni hålla tryck mot blödningen då? Vi har räddningstjänsten som är framme när som helst. Om ni hittar något rent. Jag hittar inte blödningen. Håll handen för mig. Ja, han ska. Jag hittar inte blödningen. Är det från halsen något? Jag ser inte. Vänta lite. Va? Ja, kommer han nu? Jag hittar inte. Är det ett nyfönster framme? Ja, de är framme nu. Ja. Okej, men då avslutar det sådär här. Efter att lämnar.